Här kommer en liten julhälsning från oss på Papaya Fields. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Fem vilsna själar sydöstasien i letan på den perfekta julen. Var är du? Snälla kom till oss. Fyra veckor, fyra länder, många palmer men inga granar. Var är snön? Vi hatar sand. Vi såg en papaya falla. Det var på stranden där vi låg. Vi tror den menade att vi var nära. För en minut sen föll den, på sekunden förstod vi att julen snart är här. Papaya stod det om jul i Krabi. Vi ville tro den slitna frukten. Fem vilsna själar sydöstra Asien, nu har vi hittat den perfekta julen. Här är du, Papaya Fields.